Absolut, och det var mångas favorit. Vi som växte upp på den tiden, vi älskade Vanilla Fudge och satt länge och diggade dem. Och de har många bra musiker. Nu är faktiskt ett par av originalmusikerna med i bandet. Mm. Och det är Carmine Appice och Vince Martell från originalbandet som är med här och spelar. Mm. Och de ska spela en av sina största hits, det de bröt igenom med kan man väl säga. Ja, det var det. Supremes-låten, den gamla You Keep Me Hanging On, men här i Vanilla Fudge-tappning. Mm-hmm.
Ja, men det är så ivrig som man pratar på vignetten. De spelar den här låten för...